Hittills har vi diskuterat situationer där vi har en primär blodgasstörning, mot vilket kroppen mobiliserar kompensationsmekanismer, i regel på grund av en bakomliggande sjukdom. Den kliniska bilden kan vara så relativt enkel. Om till exempel en patient har tagit för mycket opioider så hämmas andningsdriven och koldioxid bygger upp, det är en respiratorisk acidos och om det inte har gått allt för lång tid så har kroppen inte mobiliserat något svar. Verkligheten kan också vara väldigt mycket mer komplex. Det kan vara så att ett sjukdomstillstånd leder till flera primära störningar. Till exempel intoxikation med acetylsalicylsyra. Den har som effekt att den stimulerar hjärnstammen direkt att hyperventilera så att man får initialt en respiratorisk Alkalos. Samtidigt så är det en syra som belastar systemet, så det är parallellt en metabol acidos. Ett annat exempel är infektionssjukdomar som gör att man kräker och förlorar syra, men samtidigt ger diarréer som gör att man förlorar bikarbonat. En blandad metabol alkalos och metabol acidos på samma gång. Patienter kan också ha flera sjukdomar på samma gång. Ett exempel är en patient med svår KOL som har en kronisk respiratorisk acidos som är metabolt kompenserad, men som kommer in till sjukhus och är septisk, vilket kan innebära att de har en metabol laktacidos som komplicerar bilden. Två parallella syrabasrubbningar. Det är även så att man kan ha flera kompensationer på samma gång. Kroppen mobiliserar ett svar som är fysiologiskt men hamnar patienten på sjukhus så kanske vi sätter in insatser som påverkar syrabassystemet. Till exempel om vi intuberar en patient och tar kontroll över andningsfrekvensen, då kan vi styra acidoser och alkaloser åt andra håll än vad de hade blivit annars. Två saker som tål att upprepas här är att anamnes och status ger oss fingervisningar åt vilken metabol eller respiratorisk syrabasstörning vi kan förvänta oss och baserat på det kan vi väga in förväntningar om förändringar över tid. Det är också så att när vi tar en arteriell blodgas. De värdena är en ögonblicksbild och förändringarna över tid ger också viktig information om vad är den bakomliggande sjukdomen? För det är alltid den vi vill behandla. Nu ska jag gå igenom ett par tumregler som ska få er att fundera på om patienten inte har en blandad syrabasrubbning. Det första är neutralt pH. Patienten kanske inte har någon syrabasrubbning, men om koldioxid eller bikarbonat avviker, då måste de här ju ha kompenserats och kompensationerna brukar aldrig vara fullständiga och uppnå neutralt pH. Det här är alltså ett tecken på att det pågår en ytterligare process. På samma sätt är det om man upplever att man har en syrabasstörning men att kroppen har överkompenserat. Så är det i regel inte utan då är det en annan rubbning som drar åt motsatt håll. Nästa tumregel som talar för en blandad störning är om PCO2 och bikarbonat avviker, fast åt olika håll. Är det en enkel störning, till exempel en respiratorisk acidos med förhöjt koldioxid, då förväntar vi oss att bikarbonat är antingen neutralt eller kompensatoriskt förhöjt. Om det däremot drar åt andra hållet och är för lågt då talar det för att det pågår någon ytterligare process. Nästa tecken är om man upplever att det är utebliven eller otillräcklig kompensation. Det finns metoder där man räknar på vad de olika värdena borde vara i olika kliniska situationer, till exempel delta gap eller delta ratio som ni kanske kommer att stöta på. Det blir ganska, ganska snabbt krångligt och en del av värdena är vanskliga om man får ta dem med en ny basalt eller i alla fall definitivt värdera mot bakgrund utav anamnes och klinisk status. Jag ska försöka illustrera det med ett exempel istället. Tänk en patient med känd svår KOL som därmed har en kronisk respiratorisk acidos, men när vi undersöker artärblodgasen så är bikarbonat inte förhöjt som vi förväntar oss. Istället så ligger det inom normalintervallet. Då framkommer det att patienten har haft kraftiga diarréer de senaste dagarna och därmed förlorat bikarbonat. Hon har alltså en respiratorisk acidos men samtidigt även en metabol acidos. Nu kommer ett par ledtrådar som ni kan hålla ögonen öppna efter när ni ska tolka blodgaser. Om en patient har ett högt anion gap, då talar det starkt för en metabolacidos. På samma sätt talar en kraftigt förhöjd klorid också för metabolacidos. När en patient är hypokalem eller hypoklorem eller båda två samtidigt, då talar det starkt för att det rör sig om en metabol alkalos. De sista två kanske är självklara, men det tål att nämnas att om kreatinin eller urea är förhöjda samtidigt som patienten är sur, så kan man absolut misstänka en uremisk acidos. Och om patienten är hyperglykem eller har ketoner i urin, då kan det såklart vara en diabetisk ketoacidos. I sammanfattning kan syrabasrubbningar vara ganska komplexa och det bästa sättet att lära sig dem för att förbereda sig för att bemöta patienter i kliniken, det är att räkna igenom exempel och göra case.